Det här, det är Sveriges Radio Gotland 100,2. Eter. Välkomna till Eter, där vi idag ska diskutera biltrafiken i Visby innerstad som alltså ökar. Det är ett väldigt varierat jobb och lärorikt, eftersom du måste snabbt kunna sätta dig in i ofta ganska komplicerade ämnen. Utan att egentligen ha några förkunskaper, du måste snabbt veta hur du får tag och var du får tag på information om just de här sakerna som du ska arbeta med idag. Jag tror jag bestämde mig ganska tidigt att jag ville åt något av det här hållet. Jag har alltid varit intresserad av samhällsfrågor och sådär. Och det kanske var någonting som växte fram också. Kanske på gymnasiet var väl när jag började förstå att det här skulle kunna vara ett yrke för mig. Jag tyckte om att skriva, så det var ju så jag kom in på yrket också. Då kommer vi att sända idag en tvådelad grej efter 5, där den första är en intervju med Per Lindskog om vad är det. Jag gillar ju det här att komma på morgonen och inte riktigt veta vad jag ska göra på dagen. Så att det är ett oskrivet blad den här dagen. Men det är klart att ringer det någon och säger att vi har hittat en stor silverskatt här nere på vid Hoburgen, liksom, kom ner. Det är klart att ja, men den dagen blir ju en nöjda dag. Det är ju jättekul, för då vet man att då är det fullt pådrag och liksom adrenalinet börjar pumpa och man börjar tänka att oj, vad kan det vara och hur har de hittat det och vad kan värdet vara och vem är det som har hittat och sånt där tycker jag. Det är ju jättekul. Hej, Anna Jutahammar här från Radio Gotland. Om man nu ska jämföra att jobba på radio och skriva, så ja, dels så tillkommer ju hela tekniken. Du måste ju gå ut med en bandspelare och du måste ha koll på din bandspelare, att den funkar och att du har koll på mikrofonteknik och sådär. Ja, Per Thomsson som jag på Klotterkonsult. Nu har vi från början. Per Thomsson på Klotterkonsult Gotland. Ni har ryckt ut idag för att ta bort en del klotter. Vad är det ni ska göra? Vi ska göra en liten sanering här i björken eller eken eller vad det heter. Vi är alltså bredvid Vik Atterdags här och det är på hyreshusen, så är det någon som varit framme. Utan våra bandspelare när vi är ute så har vi alltid också med oss en digital kamera. Så att för att vi publicerar allt vi gör också på vår webbsida. Så att det är inte bara att man ska vara med bandspelaren utan även kameran. Och sen så tankas de bilderna in och läggs ut på webben. Och dessutom så skriver vi ju texter, vi skriver våra telegram, vi skriver våra nyhetstexter så att man även kan läsa nyheterna efterhand. Tänker du så när du står och tar bort att vem det är som har varit här och varför? Och så? Ja, ibland kan man göra det. Så att det har ju breddat yrket. Radiojournalist är inte bara att springa ut med en bandspelare längre, utan du måste kunna mer. Det kan ju vara stressigt ibland. Samtidigt är det ju det som många fastnar för i yrket. Att det är en nyhetspuls, att man har någon sorts... Man jobbar alltid mot en deadline. Du vet att det här måste vara klart klockan 4 då sänder du det du har. Liksom. Det är inte mycket mer att bråka om. Det har alltså varit ovanligt mycket att göra just i vinter för klottersaneraren Per Thomsson. Men sen är det klart att alla jagar ju det här skopet. Liksom. Det är ju en jätteviktig drivkraft för de allra flesta journalister. Att man vill avslöja någon orättvisa som kan faktiskt. Någonting som kan förbättra människors liv. Och det tror han delvis kan bero på att det har satts upp övervakningskameror på flera skolområden.